Tjena! Batteriet tog slut så jag fick springa och hämta den andra kameran. Jag fick den här rackarsörren i alla fall. Den var ju jättestor. Fan vad kul. Riktigt skoj. Nu ska jag släppa den här stackaren här. Jag har lite kvaddar i munnen. Så den har nog... Den har nog varit med någon gång förr på. Jajamän! Fick vi inte se hur stor den var, men jag gissar på 1,5. Fan, det var ju jätteroligt. Den såg pytteliten ut. Eller, den såg ut som en 8 hektars vattnet, va? Att kasta på den för att det var värt att kasta på i alla fall. Och ju, kanske den jag såg igår, rent av. Som jag faktiskt trodde var stor. Den såg inte sån ut i vattnet. Den kanske går en till där uppe som är lite ännu större. Som är uppåt en par kilo. Ja, det var ju roligt. Det var ju riktigt kul. Jag behövde det här för det har varit fisktomt hela dagen här tisdag. Men det är ju öringfiskardagen idag. Det är ju så gammalt. Här har vi skoj. Du var tjura någonstans nu. Återhämta dig. Jag hoppas det. Den verkade inte särskilt medtagen faktiskt. Jag tror kanske inte att det är lika varmt i vattnet här som det var i den sista älven jag var. På norska sidan. Ja, det har mojnat av nu i alla fall. Det regnar, småregnar. Korta skurar. Nästan hela dagen här fast det är varmt. Väldigt varmt. Jag har lång underställ på mig, långkalsonger. Kanske därför jag blev så andfådd, för det är varmt att springa underställ. Ja, jag ser inte firren i alla fall. Jag tror att den smet in på något gömställe. Ja, det blev ju lite abrupt där. Batteriet tog slut. Jag har ju en sekvens där jag får på den också. Det är GoPro:n och filmkameran. Jag vet inte om man kan klippa ihop det, men vi får försöka. Ja. Jag har sagt det förut, det är lite vatten i år. Det har stigit lite under natten. Det regnar ju i stort sett hela natten, men det gjorde väl ungefär 5 cm på vattenståndet där. Alltid något. Ja. Jag tror jag ska gå lite uppströms stenen där. Bli gammal och fokusera, det behöver man ha glasögon mer. Men det är en sten där och vidare uppströms. Tror jag det står en kravat till nämligen. Så får kanske byta till vardag om ett annat. Jag kände det springa ner för vattnet för att försöka hitta en bra ställe och landa på det. Jag har ingen lust att ställa mig i knä med kängor och hela balletten här. Men, ja, sån är branschen. Ja, vi ser vad vi lyckas med. Hej så länge!